Tjenare Hälsman. Tjenare Slope. Dag 2 här på MG Anaheim är över och jag och Slope har förut över till hotellrummet för att ladda upp en jävla massa videos. Som ni vet så är ju den här amerikanska internet ganska katastrof. Det vi kör på 3G dock på Slopes iPhone funkar bra. Slope, vad är dina största intryck från dagen? Vad har du tyckt om MG dag 2? Ska vi filma mig själv lite grann också när jag ändå pratar. Alltså, mycket intressant idag tycker jag, framförallt White Rose som har gått igenom. Jag tror de sa 10 raka matcher idag. Kan det stämma? Ja, det är fullt med en jävla massa matcher. Ja, jag tror jag hörde Day 9 säga i alla fall 10 raka matcher idag. Så att har bara, eller i alla fall sen han åkte ner. Det måste ha varit bara idag i så fall. Hur som helst. White Rose har spelat som hela gud. Boxer också, som jag kallade i början. Och även Day 9 tydligen hade sagt det. Så jag menar, vem är det som är experten? Jag eller Hälsman? Talk for yourself, vad säger Hälsman? Absolut. Ja, inget snack. ja, det är väl det som har varit, som sticker ut just nu. Todd har väl också varit bra, men sen så fick han också stryk och åkte ut, va? Ja, känns som att Shoya Foyo har ställt till ordentligt där. Petade ner Ginro i loser bracket. Slog ut Todd sen, men... om vi kollar här på vilka det är som vi har kvar som gick till Champions Round 1 då som är färdigspelat, så This Is Jimmy slog ut Artero. Det var han som faktiskt avslutade Jindros MLG Anaheim. En spelare som jag inte har någon aning om vem det är faktiskt. WBC1. Han har faktiskt både slagit ut FXO Z och EG Machine som återigen gör ett så dåligt MLG. White Raw tog Murs. Så både Jinro och Murs som kom in i open bracket åker ut och är inte kvar i turneringen tyvärr. White Raw gick sedan vidare upp på scen, var en gigant, kung på MLG kan vi definitivt säga, och slog Drewby 2-0. Shoya Foyo slog då Todd som sagt och fick faktiskt stryk av In Control som gick dåligt i gruppen 0-5. Men presterar nu när det verkligen gäller. Så det är intressant, kul i alla fall att det går lite bra för EG som har tappat till Muslim. Axlav gjorde en dålig turnering bland annat. Så att får vi se. Själv så tycker jag att nog att Slaves Boxer såklart, han är kung på platsen. Men ändå Idra är den absolut mest populära. Det är helt galet. Och vi fick en ordentlig intervju med honom. Jag slår på, jag vet inte, 8-9 minuter som vi håller på och laddar upp. Och man kan ju säga att han är sjukt jävla professionell. Ja. Jag var väldigt intryckt. Det var första gången som du träffade honom. Jag vet inte hur många intervjuer jag sett tidigare med hans slår. Jag har väl stött på honom innan. Jag har väl egentligen inte pratat med honom speciellt mycket. Det här var egentligen första gången. Men det jag gillade med honom framförallt, hans intervju till skillnad mot många andra, är att det är inte mycket skitsnack, utan det är rakt på sak. Inte nödvändigtvis korta svar, men vettiga svar, och inte det här onödiga liksom dra hela bakgrunden till allt som vad det nu gäller och sen komma till någon sorts slutsats, utan jag tycker så här varför, det här är varför jag tycker så, och sen är det bara nästa fråga liksom. Och jag tyckte man fick ut en av dem man kanske fick ut mest utav, utan att det kändes som att det var så här onödigt korta svar. Jag vet inte hur du kände efter, du ställde ändå de flesta frågorna, eller alla frågorna. Nej, jag ställde kanske någon, men det skitsamma. Nej, du drog ett par. Nej, men jag håller med. Han är lite oamerikansk på så sätt att han svävar inte ut. Den är verkligen kort och koncist. Det gillar jag. Sen får vi väl ändå snacka, förutom då Stage Boxer så är det ju en koreansk dominans. Fnatic, jävlar, vad händer liksom? Jag skulle försöka få fram vilka det var som, hur winner bracket kommer att se ut. Men Fnatic Reign som vi gjorde en intervju med, bra intervju tyckte jag. Kul att en intervju som vi gjorde med översättare ändå gick hyfsat snabbt. Men det var en tolk som faktiskt också kunde uttrycka sig på ett vettigt sätt, vilket var kul också. Det var inte bara, alltså han kunde ju förstå vad han, för man märkte, det var jävligt korta svar från honom ibland. Framförallt den första frågan kom också, hade han en tremenings utläggning om vad han sa där, så att han kan ju läsa lite grann hur han egentligen, vad han egentligen menar. Ja, smart också av Fnatic att faktiskt ha en egen translator som jobbar för Fnatic och gör det här evenemanget, trots att de faktiskt bara har en korean just nu. I vilket fall som helst, Reign slog MMA som är tidigare MMA-champion, och då är det winner bracket. I övrigt så måste jag försöka tänka till vilka är det som har gått dit förutom Stageboxer då.
Ja, skulle ju vilja ha en lista här, men... Då kan jag gå in och kolla det annars. Frågar om det inte är Gansi också, Slayers Gansi. Och får vi gissa på att det är en till korean. Vi kan kolla här i alla fall i loser bracket. De som har gått längst, nej, här är ju Slayers Gansi. Han har kommit lika långt som Hook och MMA och Idra. Jo, Don Gragu självklart. Vi hoppas kunna snacka med honom imorgon. Han är total dominans, sörgspelaren. Och sen då ett steg tillbaka, Naniwa, Kvikaki, Retchov. Ytterligare ett hopp tillbaka i loser bracket är Hey Pro som... jag hoppas att han kan göra en bra turnering, men han får vinna ett par runder till. Han sa ju själv att han siktade på topp 8, men insåg ju hur svårt det är med den här koreanska dominansen. Så att, det känns bra. Men lite kort här innan vi avslutar den här videon. MLG, det här eventet, det är vårt första, våra två. Vi vet inte om vi kommer göra hinna med någon mer recap-video med tanke på att imorgon är det ju trots allt final och sen är det festligheter. Några korta, snabba. Tycker det är intressant att vi kanske är den enda medien utifrån som inte är från USA här. Känns lite märkligt kanske. Men samtidigt så... Det är svårt som press att följa på plats och det är rörigt där inne. Varken jag eller Slop har vi sett någon match överhuvudtaget, eller så du än. Nej. Egentligen stod vi bakom och försökte följa Crunchers rygg där mellan Complexity-spelare för att se hur det gick för Mars. Ja, det var halv match. Ja, man kom inte in i den här goda stämningen kan jag inte säga. Men annars, otroligt bra publik. Du sa Slope att det var det bästa jag varit med om. Jag får fortfarande säga att VCG09 slår det, men... Ja, jag var inte där, så det är svårt att avgöra. Definitivt är de med på noterna och imorgon tror jag det kommer bli ett epic. Märker också att det... Jag ska inte säga att det är ett Korea-hat, men definitivt är det så att man hejar på alla som inte är från Korea bara för att man är så imponerad av koreanerna, för att de dominerar. Det var Hellströms korta svar på den frågan. Jag själv tycker att det är katastrof från MG att de inte kan fixa fram ett internet som funkar liksom för press. Ja, jag säger så här, då flyger det en massa press. Det är ju kanske egentligen bara vi som flyger en riktigt lång, eller du som flyger en riktigt lång resa för att göra detta. Men det är katastrof att de inte kan fixa ett vanligt internet. Väldigt rörigt där inne. Det är väldigt stressigt. Svårt att följa matcherna om man inte är på insidan. Framförallt när man placerar spelarna så jävla idiotiskt. Så jag får... Inåt. Ja, alltså inåt, alltså man kan inte se det även fast man försöker hänga bakom, utan de sitter och kollar mot oss som hänger vid, alltså jag är på damp när jag tänker på det, skitsamma. Scenen bra, det är sjukt mycket folk så man får ändå stå upp. Ni finns bilder på rakakar.se från vår flickor där ni kan se på MLG överlag. Jättekul att det blir så stort i USA. Tycker jag att det är underbart att gå och kolla på eventet live? Nej, kommer jag göra det igen? Möjligt, men inte bara för nöjes skull som det känns just nu. Det är för rörigt. Men man vet, det kanske blir bättre framtiden. Då tackar vi för den här videon då. Sista spelen var MVP självklart. Vi har inte sett av MVP. Jag tror inte ens vi har tagit en bild. Men Don Ragu, MVP, Boxer, Rain, koreansk dominans. Det är väl allt vi kan avsluta med. Exakt. Och nu ska vi avsluta dagen med den här. Bam!